Hej allesammans. Välkomna till Öresundshuset. Vi ska prata patientrörlighetsdirektivet i EU. Jag som ska leda detta heter Katarina Rolfsdotter Jansson. Jag är moderator och föreläsare. Och är väldigt glad att ni är här. Vi pratar om viktiga saker som ska påverka vår vård. Och vi ska titta lite djupare inom våra regeringsmöjligheter. Att kanske titta över vissa saker som vi har identifierat att det inte fungerar helt optimalt utifrån ett inte minst regionalt skånskt perspektiv. Sedan 2013 så kan man ju som patient fritt söka vård inom EU just med detta patientrörlighetsdirektivet. Och det är ett komplement till den svenska vården och också en, man kan säga en hörnsten för den fria rörligheten inom EU. Vi har också en svensk grundbult som heter vård efter behov. Och vad händer om den här grundbulten hotas av aktörer som kan tänkas underminera den här möjligheten att få vård? Det ska vi fördjupa oss lite mer kring idag. Vi ska inleda med att få ett EU-perspektiv. Med oss här har vi bland annat Emma Henriksson från socialutskottet i riksdagen där du är kristdemokratisk ordförande. Välkommen upp Emma. Ställ dig här bredvid mig. Kliv upp. Hallå. Det här med Emmas EUs patientdirektiv, det är inte ditt förvisso. Tycker du att det är bra och i så fall varför är det bra? Alltså det är väldigt bra att man som patient har möjlighet att få vård någon annanstans. Därför att i grunden är det så att vi behöver bli bättre på att samverka mellan olika länder i vilken vård vi tillhandahåller. Och inte minst handlar ju det om vård som är sån som inte så många behöver. Där vi faktiskt inte har tillräckligt underlag för att kunna bli tillräckligt duktiga. Till för att kunna, alltså, man behöver inte gå in på specifika åkommor, men det kan handla om enskilda typer av operationer. Där vi vet, det har utretts ganska nyligen, att övning ger färdighet. Det är inte bara någonting man säger, utan det är de facto så att någonting du gör ofta och mycket blir du bättre på. Och vissa saker har vi inte tillräckligt underlag i enskilda delar av vårt eget land, men vissa saker har vi inte tillräckligt underlag för. Patientmängdsmässigt. Så finns det viktiga fördelar med att faktiskt få ett bättre samarbete. Men sen är det viktigt att som patient också, om vi ska skapa ett Europa där vi har möjlighet till rörlighet över gränserna, så är det här en viktig del i det också. Sen är det en svårighet på det här området. Eftersom så att säga, hälso- och sjukvårdssystemen i våra länder är så pass olika och vilka förutsättningar som finns. Men i grunden så kan rörlighet för patienter också driva på en positiv utveckling där vi utvecklar vården gemensamt. Är det då kompatibelt med vår grundbult vård efter behov? Ja, för någonstans får vi ändå förutsätta att vård efter behov är en grundläggande princip som gäller också i andra länder. Men sen hur det där, vilken vård du ska få ta del av, där är det viktigt att vi ser till att regelverken är tydliga och att de går att använda och att jag som patient också har förutsättningar att få kunskap om vad är det för vård jag har rätt att efterfråga, vad är det för vård som ska tillhandahållas. Sen är det viktigt att vi ser till att den vården, alltså sån vård där det inte är det här med mängder som gör att vi inte tillhandahåller det här, utan där det är att vi kanske brister i att leverera den vård som utifrån behovsbedömningen faktiskt ska kunna ges. Många gånger är det ju så att patienten söker sig någon annanstans. Antingen att man tecknar en privat sjukvårdsförsäkring eller söker sig till helt privat vård, alltså privatfinansierad vård. Därför att man känner att det offentliga inte levererar det åtagande vi har sagt att vi ska leverera på. Tack så mycket Emma. Vi ska bjuda upp en person till. Anna-Lena Sörensson, vice ordförande i socialutskottet, socialdemokrat. Varmt välkommen fram. Tack. Och då tänker jag förstås inleda med att har du några kompletteringar eller invändningar till det som Emma har lagt fram här i sin syn på detta? Egentligen inte. Jag tycker väl också att i en internationaliserad värld så är det ju viktigt att vi kan röra oss
fritt i den, och då ska vi också kunna få våra sjukvårdsbehov tillfredsställda naturligtvis i vår närhet. Och det kan ju finnas flera skäl varför vi vill ha vår vård i ett annat land. Det kan ju vara att vi kanske har en anhörig där till exempel. Och så ska vi inte glömma bort att det råder ju motsatsförhållanden. Det kommer ju också patienter till Sverige som vill ha sin vet vård. Vet vi någonstans hur den här bruttolistan ser ut? Nej. Det vet vi inte. Det känner jag inte till. Mm. Men som EU-medborgare och patient så känner man väl att det här rätt hanterat självklart. Mm. Och med alla de utmaningar man ser så är det i grunden positivt. Som jag nämnde i inledningen så har det ju uppdagats man ska säga, möjligheter att kanske runda det här regelverket och utnyttja det. Vad ser ni på det? Hur ser ni på detta? Ja, men, och det där är egentligen inte så mycket konstigare än att om du går tillbaka lite i vårt eget land så var det rätt svårt om du bodde i Norrbotten och söka vård någon annanstans, till och med i Västerbotten. Eller ännu mer kanske om du bodde i Skåne och söka vård i Stockholm. Idag så är det någonting som är betydligt mer enkelt och självklart, även om det fortfarande inte används riktigt så fullt ut och det finns en massa hinder i den möjligheten också. Och vill vi se Europa som en gemensam, ett gemensamt ansvar, en helhet, ja, då måste vi fortsätta bygga på de här möjligheterna. Och sen när det dyker upp det som kan uppfattas som missbruk eller så, då måste vi titta, vad är det som gör att det här uppstår? Vad är det som gör att man missbrukar eller det som kan uppfattas som missbruk? Och försöka i de specifika fallen bygga bort dem. Hindren istället för att säga ja, men det där med fri rörlighet också för patienter, det är så mycket problem så då tar vi bort det. Men bygga bort det är lätt att säga. Hur skulle man då kunna göra? För jag menar, om man uppdagar någonting som bevisligen kan upplevas som ett utnyttjande av systemet, vad gör man då? Nu är det här ett direktiv som har anpassats till svensk lagstiftning. Och det här ska ju ses över. Och vad jag förstår så pågår det dialoger mellan regeringen och SKL om de här frågorna. Det ska utvärderas 2018 och då får vi se hur det ser ut och kan man förändra i den svenska lagstiftningen. Det kan man göra. Den andra möjligheten det är ju naturligtvis när systemet uppenbarligen, får vi väl höra om sen antar jag, missbrukas. Och man ja, på olika sätt hittar på saker och använder det på ett sätt som inte var tänkt från början, som inte är till nytta för patienterna och som är kostnadsdrivande på alla sätt. Då måste man ju verka på EU-nivå för att förändra. För du menar att i Sverige har vi begränsade möjligheter att se över den om det skulle bli en avart? Jag tror vi måste agera på båda planen. Dels med den svenska lagstiftningen, hur kan vi göra där? Och framförallt för att underlätta för de landsting som råkar särskilt illa ut och kompensera på olika sätt. Men att jobba på EU-nivå tror jag det är väl det mest framgångsrika att tala om. Att här pågår det faktiskt ett missbruk om det här. Och då måste man ju då klämma åt naturligtvis. Finns det någon form av informationsutbyte kring att det kan finnas avarter i andra länder som man diskuterar lärdomar av, hur man kan komma runt det? Det hoppas jag att det gör, men det utbytet sker nog på socialdepartementet i så fall, så det är nog ingen av oss som jobbar i riksdagen som har de kontakterna på det sättet, så att det är nog lite svårt att svara på. Så att vad för konkludera, för jag vet att Emma du var här lite snabbt, du måste rusa vidare till nästa punkt. Det finns möjligheter och man kan både göra dem på regional, på svensk nivå, framförallt så menar ni att man måste lyfta det ännu högre? Är det så? Nej, men jag tror som Anna-Lena var inne på också att man behöver nog jobba på flera olika plan och se alltså, vad är det som är utmaningen? Och där är det viktigt att ha med patientperspektivet också. Alltså, är det här ett problem, framförallt ett skattebetalarperspektivproblem eller när är det ett patientproblem? Det kanske är så att vi genom möjlighet för rörlighet för patienter upptäcker saker som brister i vårt eget system. Det, det är det som behöver rättas till. För det har man ju märkt när det gäller till exempel att vi har mer patientrörlighet inom landet. Att det faktiskt är landsting som har brustit i att leverera det åtagande man har för sina medborgare egentligen. Och därför söker man sig någon annanstans. Det kanske är sådana brister den här patientrörligheten pekar på ibland också. Så att man ska nog inte enbart se det som att det är missbruk och överutnyttjande. För jag tror inte att det är så enkelt. Det vi ska tala strax lite vidare om, djupare om, är ju det som har hänt i region, vår region Skåne kring att en klinik i Danmark har haft
sett en möjlighet att det känner ni till såklart. Ja. Men om man tittar specifikt på detta fallet då, innan du försvinner, Emma, hur skulle man kunna åtgärda detta? Jag kommer försöka lyssna lite innan jag behöver gå. Okay. Vad som är de specifika utmaningarna och om det är någonting man har identifierat från den regionala nivån där man ser att just här finns det ett bekymmer. För det är klart att det är viktigt att det finns en del såna här kontrollparametrar för vad är det du ska efterfråga. Mm. Alltså det är ju det vi enligt våra gemensamma åtaganden har sagt att det är det här man har rätt till. Det är det man ska har rätt till även någon annanstans. Det är inte så att säga att du får någon typ av fri dragningsrätt på allting som man kallar för vård oavsett behovsbedömning. Mm. Tack så mycket så länge, Emma. Och vi ska stanna kvar. Du ska stanna kvar såklart och Emma får gå och sätta sig för att gå vidare till nästa seminarium. Mm. Mm. Men vi bjuder upp två nya gäster till. Jag ska stå kvar. Du står gärna kvar. Ja. Maria Nyman Stjärnskog, regionråd i Region Skåne. Och vi har Britta Södertun, gruppledare för KD i Region Skåne. Välkomna fram. Mm. Mm. Tack. Ja, vi har redan berört lite grann att det har ju varit det har uppdagats att vi har en klinik i Danmark som har erbjudit vård speciellt riktat till svenska patienter. Och av de sammanlagt 70 miljoner kronor som går till vårdgivare i andra länder så har 2/3 gått till den här kliniken, till patienter därifrån. Och vården som erbjuds på den här kliniken i Danmark är ju lite vidare än vad de nationella riktlinjerna medger och även det utgår liksom från en optimalt resursutnyttjande kan man säga utifrån grundbulten vård efter behov. Och de här avgifterna som svenska patienter betalar finansieras av de svenska landstingen. De är ju dessutom högre än vad och tas ut av de danska landstingen. Så det är lite grann detta vi pratar om för att koka ner lite mer konkret. Och vad innebär detta för regionens vård? Jag väljer mig speciellt till er som är mer regionala i ert yrkesutövande. Vad innebär det för regionens vård? Alltså som gränsregion med den närhet vi har till Danmark så är det ju kanske framförallt den här omtalade svettkliniken som vi nu diskuterar här som vi kan se att det finns bekymmer naturligtvis. Alltså man ska veta att vi i Skåne har ett vårdval inom hud. Och där är det väldigt god tillgänglighet. Så att vi funderar ju naturligtvis mycket på om det verkligen är rimligt så som det fungerar idag. Mm. Och det handlar ju både om kostnadskontrollen. Men också att vi har ansvaret men inte kontrollen. Alltså som landsting då. Det är ju Försäkringskassan som fakturerar oss. Och då har vi bara att betala dem. Avgifter som patienten har lagt ut för helt enkelt. Alla kanske inte helt insatta, men hur länge har detta varit en situation? Alltså vi har ju betalat till svettkliniken vad jag vet sedan 2013 i alla fall. Mm. Och det handlar för vår del om nästan 45 miljoner under de åren. Mm. Så det är väldigt mycket pengar. Och om man skulle sätta det i relation till utbetalning till andra åkommor och sjukdomar? Alltså bara i år. Men då är det ju planerad vård. Då kan jag inte säga exakt hur mycket som är till svettkliniken. 2014 till 2016 var det 15 miljoner. Men för planerad vård så ser vi en dubblering från förra året. Bara på årets första 5 månader. Det är mycket pengar. Mm. Birgitta, skulle detta kunna sägas kunna hota andra patientgruppers behov och möjligheter till vård? Mm. Jag vill nog ändå börja med att säga att det här är ju ändå en valfrihetsreform. Att man som sjuk inom patientrörligheten har möjlighet att söka vård. Och är det så att vi inte själva har möjlighet att leverera vård på grund av tillgänglighetsproblem så kan jag söka mig vård inom EU. Och det är ju någonting som är en patientmaktsfråga så att det är ju faktiskt väldigt positivt. Vi måste också vara försiktiga menar du så att vi inte. Ja, alltså vi kan liksom inte bara ställa oss på ena sidan och inte hantera det här. Mm. För jag tror att vi kan hantera det här med om vi har enhetliga prislistor till exempel så att vi får en kostnadskontroll. Vi kan också ha medicinska riktlinjer som gör vilken vård ska det här omfatta. Och vi får ju också naturligtvis se över våra statsbidrag. För som det ser ut idag så får vi ju statsbidrag i Region Skåne. Vi får 21 miljoner kronor för den här vården. Men det täcker ju inte de här pengarna. Och dock, utifrån mitt perspektiv så jag har ingenting emot om det här blir en statlig angelägenhet. Att man finansierar den EU-vården. Att det blir någonting som staten tar över helt enkelt.
Anna-Lena, hur låter det? Ja, det har ju varit runt på ganska många seminarier, både i år och andra år. Och ofta är det så att, så att säga, Alexanderhugget är att staten ska finansiera problemen som uppstår i landstingen. Jag tror inte att det är en bra utgångspunkt heller, utan det är ju så att vi har ju gjort en sån deal att det är landstingen som är huvudmännen och har fått ansvaret, och det har gjorts skatteväxlingar. Sen innebär ju det här stora utmaningar, skulle jag vilja säga. Just det här att vi har 21 huvudmän som ska administrera och producera sjukvård i Sverige. Det finns mycket positivt med det också, och jag är en varm förespråkare av den kommunala självständigheten på många sätt. Men att hela tiden ropa på staten blir problem. Det innebär också en begränsning av landstingens egna prioriteringar. För att med pengar från staten kommer ju ofta också villkor som ska uppnås, och så slår man sönder och förstör många gånger de prioriteringsordningarna. Men jag ser det. Jag ser problemet med just det här. Och jag tror att vi måste kunna hantera det, inte minst på EU-nivå, för att likställa det. Samtidigt så ska vi vara rädd om den svenska kompetensen eller nationella kompetensen när det gäller hälso- och sjukvård, för jag tror att det få av oss som vill lägga upp det som en EU-kompetens och ha en total harmonisering. Jag tror vi kommer att stöta på sådana här saker både nu och då i ett förändligt samhälle, och vi måste hantera det. Och som sagt, att det pågår ju samtal mellan SKL och regeringen. Det ska utvärderas nästa år, den här reformen. Och då får man ju försöka rätta till de här snedsitsarna som har uppkommit. Men att generellt säga att staten ska ta över alltihopa det här, det tror jag inte heller riktigt på, för då blir det väldigt lätt för landstingen att skjuta över sånt som man inte kan göra själv också. Så säger jag, staten betalar. Åk någon annanstans, staten betalar. Nej, det är inte bra heller. Maria? Nej, jag förstår vad Birgitta menar, och vi är av samma uppfattning där. För i mångt och mycket när det gäller den skånska horisonten så har vi ju liknande uppfattning verkligen. Det som är problematiskt för oss, det är ju att Försäkringskassan ger oss ingen talerätt. Utan vi har faktiskt bara att betala de här fakturorna som kommer. Och ni får inte heller någon framförhållning, någon förvarning, utan det dyker upp en faktura? Ja, det finns ju ingen tidsgräns för när man har rätt till sin ersättning. Utan det är svårt ur den aspekten också för oss att få kostnadskontroll. För det finns en viss eftersläpning, och vi vet inte hur stor den är egentligen. Sen är det ju också så att kammarrättens avgörande står ju fast. Det vill säga våra prislister och våra ersättningssystem, de gäller ju faktiskt inte. Och det gör det väldigt problematiskt för oss. Men du var inne på det, Birgitta, att det skulle finnas en möjlighet att just justera prislistorna. Ja, jag tycker det är väl en av de viktiga frågorna, att man har en gemensam prislista över landet. Vad kostar den här vården? Att man har nationella medicinska riktlinjer. Vad är det vi ska tillhandahålla? Vad är inom ramen för den här EU-vården? Men också det här att vad är det, när vi tittar på patienterna, deras möjlighet att söka vård, det ska de naturligtvis få, men vi måste kunna ha kostnadskontroll. Och det är klart att om då staten är beredd att skjuta till 21 miljoner, varför är man inte beredd att skjuta till vad det faktiskt kostar? Det är den som frågeställningen som jag undrar. Sen skulle jag ändå bara vilja lägga till att det är ju en fantastisk möjlighet det här. Vi kan ju vända på kuttingen också. Vi kan ju börja sälja vård och bli attraktiv i Skåne, som är en gränsregion. Vi ser ju bron och vi ser ju Köpenhamn, och får vi en förbindelse ner till Hamburg. Jag menar, vi, en kunskapsstyrd organisation som vi är, kan ju attrahera också. Vi har ett universitetssjukhus med två fantastiska kliniker och så. Så att visst, vi kan säkert rekrytera och på det viset få inkomstkällor. Men i det här nära perspektivet, när den här utvärderingen ska igång, så är det väl just det här med riktlinjer och möjlighet för oss att få kostnadskontroll som är verkligen viktigt. Då tänker jag att då har ju landstingen en alldeles utmärkt samarbetsorganisation som har goda resurser som kan hjälpa till med, tycker jag, att upprätta de här nationella prislistorna. Det måste ju ni komma överens i landstingen om i första hand, och faktiskt också riktlinjerna, kan jag tänka. Sen det du beskriver om att man kan vända på kuttingen och säga att det här finns en möjlighet också att ha andra patienter. Det får ju också en implementering på behovsperspektivet, tycker jag, som också är utmanande på många sätt. Men det är intressant och det inger möjligheter, men det är också utmaningar som vi behöver diskutera. Vad säger du, med Birgitta? Är det SKL som ska ta tag i detta?
Nej, men SKL är väl en utmärkt organisation och där sitter vi ju 21 landsting så att vi kan fastställa det här med nationella prislistor. Så att, för det är precis som Maria beskrev, alltså Försäkringskassan har satt en summa och det kostar mer än vad det kostar för oss att göra det själva. Då, det blir ju lite obegripligt, så att, det är väl en viktig sak att ta tag i. Ursäkta, jag fick en tupp i halsen. Jag tänkte vi skulle fånga upp lite reflektioner från publiken. Då tar jag och beger mig neråt om ni vill fråga eller ge någon synpunkt. Upp med en hand. Har vi någon där som är hugad? Säg gärna vad du heter och var du kommer ifrån. Jag heter Sven Svensson. Jag är medicinsk chef i Capio. Finns det ingen möjlighet att tillgodose den här vården inom landstinget så ni slipper att patienten inte behöver åka till Danmark? Tycker jag du sa. Ja, Maria? Alltså, den möjligheten finns ju idag som jag sa tidigare. Men det handlar ju om att i Skåne utför vi två typer av behandlingar. Och då gäller handflator och armhålor. I Danmark så utför man ju många fler behandlingar. Du menar på andra kroppsdelar? Och då använder man också, alltså dels gör man dem tätare och andra doser än vad vi använder i Sverige. Så det kan ju finnas också utifrån vad man själv tycker att man vill ha för behandling som avgör att man väljer alternativet Danmark då. Tack. Mer frågor? Reflektioner? Får jag fråga? Såklart. Regionen. Nej, för jag tänker också samarbetet med Danmark. Alltså ett slags bilateralt samarbete mellan länder, eller framförallt mellan Skåneregionen och Danmark. Pågår det? Pågår det samtal? Hur kan man på något vis? Ja, vi har ju många samarbeten med Danmark också inom sjukvårdsområdet. Kan man inte harmonera även det här? För det kanske är ett problem även för danskarna att det finns en sån här klinik som... Ja, vad säger era danska kollegor? Ja, det samarbetet har vi väl inte organiserat på det sättet. Nej. Alltså det skulle man ju behöva ha organiserat politiskt. Och vi har ju det här från Greater Copenhagen, en Skåne Committee. Och jag hade önskat att det fick handla lite grann om hälso- och sjukvård också. Så vi får väl kämpa lite för det. Att sjukvårdsfrågorna kommer in i det här också. För att visst, det här är ju ett forum där man verkligen skulle behöva prata om de här frågorna. Så det har du ju helt rätt i. Jag tänker att det finns ju många patientgrupper som jag har till exempel i min egen erfarenhet två vänner som inte fick cancervård erbjuden i tid och sökte sig den ena till Paris, den andra till Berlin och lyckades få specialister som de svenska läkaren sen sa räddade livet på dem. Och det var ju otroligt värdefull patientrörlighetsdirektivet för dem just då. Men kan man se att det här direktivet kan... Om det kan ta över till vårdgivare som kanske inte handlar om livsavgörande sjukvård, urholka systemet i förlängningen. Finns det risk att en sån här fenomen som vi nu diskuterar dränerar och gör det möjligt att vi kanske måste dra bak oppositioner hela vägen och inte kunna erbjuda det? Finns det några sådana risker? Nej, men det finns ju alltid farhågor när det är suddigt i gränslinjerna så att säga. Att det inte kommer att bara handla om detta utan det kan handla om reproduktionsmedicin, ADHD. Alltså vi vet ju att det finns kliniker på andra sidan och där det finns en farhåga trots allt från skånsk sida att det här kan liksom gå i en annan riktning än vad vi ser och vill. Och det är klart att vi ser ju liksom hur vår ekonomi ser ut och vi har ju begränsade resurser och det är klart att vi måste våga prata prioriteringar i hälso- och sjukvård. Men de fallen du beskriver, det är självklart, jag tycker det är jättepositivt. Svårt sjuka människor som inte kommer till i den skånska vården, det är ju inte, om det nu var Skåne det handlar om. Naturligtvis ska vi vara fantastiskt glada för att det fungerar. Men vi måste någon gång börja prata om prioriteringar. Och det här kanske inte är prio 1 vård då, som då ändå genererar så pass stora kostnader. Och det är det vi kanske måste börja prata om, de medicinska riktlinjerna för just EU-vård. Vilken vård är det vi ska kunna tänka oss att köpa, eller om man nu använder det ordet. Och skulle man då, Anna-Lena, kunna göra en typ av prioriteringslista eller direktiv utifrån ett svenskt håll som inte krockar med EU-lagstiftning?
Det tror jag nog är möjligt i och för sig. Men jag tänker att en risk som jag kan se, det är ju att när vi gör vårt prioriteringsarbete så bygger det väldigt mycket på att vi är, att det finns en konsensus om vad som är god vård och som är evidensbaserad, och det vi följer riktlinjer. Så det är så vi vill arbeta för att få den här kunskapsstyrningen. Vi ska göra ungefär likadant och vi ska ta fram vårdprogram och vi är överens om det. Och sen så får vi se hur vi kanske får en strömning utomlands till mindre, så att säga, nogräknade vårdgivare som erbjuder metoder som vi inte i Sverige tycker är helt okej och som inte vi har tagit in. Det finns ju sådana exempel också. Mm. Och som kostar kanske mycket pengar och där man heller inte tar ansvar för eventuella biverkningar och följder och patientskador. Mm. Och det får ta som hand sen i Sverige. Det är ju en sak som jag tror kan, om inte hota systemet, så kan det ju störa systemet i ganska stor omfattning. Det tror jag. Annars... Nu har inte jag någon stor siffra. Ni har ju ett speciella problem, ska vi säga, med det här. Men jag vet ju hur det ser ut inom Sverige, där man faktiskt har rätt att söka vård i andra landsting och så vidare. Det är ingen stor överströmning. Patienterna vill helst ha sin vård ganska nära. Ja, det är ju praktiskt av många skäl, såklart. Men för att gå skruva lite mer på frågeställningen... Alena, du sitter inte i Skåne. Vi är där, detta är skånska politiker. Vi upplever ju, ni sitter ju med verkligheten här, att det är 2/3 av de svenska 70 miljonerna går faktiskt ut till en specifik klinik i Danmark. Det är ju ganska uppseendeväckande siffror i en situation där vi har begränsade tillgångar och resurser i sjukvården. Man pratar om att det ska diskuteras, att det ska olika nivåer ska ta tag i det, men det känns ju ganska brådskande samtidigt. För i detta kölvatten skulle ju också kunna dyka upp andra som är inne på andra kliniker och andra typer av vårdgivare som skulle kunna hitta på samma saker. Mm. Vad görs och när görs det? Men nu har vi kommit överens om att det ska utvärderas 2018. Och på ett år hinner det kanske inte uppstå så väldigt många kliniker som kan göra det här. Och då får man ju också diskutera hur ska det kompenseras om det behöver göras det, och hur ska det fördelas, för det är väl uppenbart att alla landsting inte har samma problematik. Nej, det blir ju förvisso en gränsregion. Ja. Och när du säger under 2018, kan du vara mer specifik i tidsramen? Nej, tyvärr, alltså, det inflytandet har jag inte över Socialdepartementet. Så vi vet inte riktigt när den här utredningsperioden är. Nej. Eller när det kan komma fram till någonting. Det är inte bestämt än. Kanske. Jag känner inte till det. Nej, jag förstår. Maria? Nej, men jag tänker på det du tog upp här om medicinska riktlinjer och vårdprogram och så vidare. Kopplat till den frågan jag svarade på när du ställde frågan tidigare och till det Birgitta säger. Det är ju det vi ser som ett bekymmer när det gäller just den här specifika kliniken. Tillbaka och göra om och göra rätt. Det är en process som inte kan gå snabbare än det du beskriver egentligen. Nej. Alltså Försäkringskassan betalar ju ut och de fakturerar ju Region Skåne den här summan. Och vi har att betala. Och det är klart att som politiker vill man ju ha kostnadskontroll. Man vill ju veta vilken vård man betalar för. Och klart att ser vi då att det inte stämmer överens med den vården som vi tillhandahåller i Skåne, så det är klart att vi blir fundersamma och vill skapa andra förutsättningar. För att just kunna tillhandahålla den som är kanske prio 1-vården. Det som du pratade och beskrev om cancersjuka till exempel. Det är ju oerhört viktigt. Och de här patienterna som då hamnar på den här kliniken i Danmark, är det så att de har gått och kontaktat skånska vården och efterfrågat de här behandlingarna och fått ett nej? Eller är det så att de helt surfar förbi den och går direkt till Danmark? Har ni någon kännedom om detta? Jag skulle väl tro att man går direkt förbi, för man, i det att man tar kontakt så vet man ju att på våra kliniker tillhandahålls de här behandlingarna. Och det är andra behandlingar man får i Danmark och det är de vi sen blir fakturerade för. Och det är ute efter lite grann, finns det någon möjlighet att på de svenska skånska klinikerna, om det finns en kontaktyta där, faktiskt att informera om att detta är ett vårdval som ligger utanför. Jag tänker att appellera till det solidariska tankesättet kanske, och också medicinskt förklara att detta är någonting som inte den svenska vården anser vara medicinskt korrekt till och med. Skulle man kunna göra något sånt under tiden vi väntar?
Det här handlar ju om en förtroendesituation med en patient och läkare. Så att det får man nog liksom etablera på den nivån. Och det är klart att har du en i bästa fall en patientansvarig läkare på din vårdcentral som du har stort förtroende för, så naturligtvis hoppas jag att man kan ta den diskussionen. Så att absolut, men det förutsätter ju att det finns, att man har en god relation med en läkare som stärker en eller som kan sätta in det i ett större sammanhang. Att det här blir konsekvensen för dig, eller du kan tillhandahålla det här och istället. Men det förutsätter ju att läkaren är införstådd med problematiken, att det, och det är antar jag att de flesta läkare i regionen är. Ja, det tror jag att de flesta läkare i Region Skåne är. Ja. Maria? Alltså, det här är en fråga som har debatterats väldigt mycket i Skåne också. Det har kommit motioner och liknande. Men det jag kan känna att vi behöver säga här idag, när vi nu har den statliga nivån närvarande, det är ju faktiskt att den här utvärderingen, alltså vi vill ju veta när, var, hur, vem som ska leda utredningen, och framförallt att det kommer igång nu under hösten. Så att det inte är utvärdering. Utvärdering. Så att det inte drar ut för långt på tiden. Alltså att det är angeläget för oss. Och sen tänker jag också att det pågår väl redan ett arbete inom SKL för att transparera de här prislisterna och liknande. Så att den delen rullar ju parallellt, så att säga. Det för det är egentligen två olika saker. Det ena är ju liksom prislisterna, och det andra är ju vad vi ska betala och hur vi ska betala och så vidare. Nej, men där är vi ju politiskt överens om det här, att det här är oerhört viktigt att vi får gemensamma riktlinjer om prislista och hur vi förhåller oss till statsbidragen. För vi får ju trots allt statsbidrag, men varför täcker det inte, kan man ju då ställa sig frågan. Ja, det kan man, jag kan förstå att det från ett perspektiv att det finns en sense of urgency verkligen. Har vi någon som har dykt upp en fråga i någons huvud under tiden här? Eller en reflektion? Får ni gärna spela in? Jag kan väl bara under tiden bara inskjuta att EU-kommissionen har ju riktat kritik mot Sverige för att vi inte arbetar tillräckligt aktivt med patientrörlighetsdirektivet. Att vi är dåliga på att informera patienterna att det finns möjlighet. Ja. Det är lite motsatt kring det vi pratar om här just nu. Om man avrundar alldeles strax här. Så det var en fråga. Ja, vad härligt. En följdfråga. Vi tycker om frågor från publiken, så jag kliver gärna ner. Varsågod. Jag behöver presentera mig igen, men jag har ju arbetat i länder i Europa som läkare, både i Danmark och Sverige och Frankrike och så vidare. Jag är ju förvånad, det brukar inte vara så stor skillnad mellan hur läkare ser på indikationer och diagnoser. Jag undrar varför skiljer de svenska riktlinjerna sig från de danska? Vi är ju ändå samma kulturkrets. Kan det vara fel på våra svenska riktlinjer? Vem vill svara på den? Skiljer sig riktlinjerna mycket? Maria? Ja, men alltså det gör det ju utifrån vilken typ av behandlingar som vi i Sverige, jag är inte själv läkare, men som vi i Sverige har sagt finns tillräcklig medicinsk och annan evidens bakom. Och också mängden, i det här fallet av botox, som man sprutar in. Så att det finns ju ett ställningstagande hos oss som absolut inte harmonierar då med den danska sidans ställningstagande. Anna-Lena? Men jag tänker också, det här är väl viktigt att det kommer fram i utvärderingen. För att visst är det väl så att lagen säger att den vård du kan få utomlands på det här sättet, du kan söka fritt, det är den vården du ska kunna få hemma. Det är ju inte någon annan vård, det är ju liksom inte någon annan lyxvariant eller något så vidare. Och är man ganska tydlig på vilken typ av svettbehandling som du kan få i Sverige som vi tycker, då ska det ju egentligen inte vara möjligt att åka till Danmark. Och jag tror att det finns en rörande enighet om detta här. Ja, det är ju det som är det stora problemet. Det är, och det är klart att det är svårt för oss politiker att säga, för det är klart att det måste vara medicinsk evidens på det. Det måste vara utvärderat. Och, Vi kanske måste vara tydligare med vad man kan få i Sverige och inte kan få i Sverige. Prioriteringar. Precis. För så är det väl inom de flesta vårdkategorier, att det finns tydligt stipulerat vad du i vårdprogrammen, vad som erbjuds i Sverige, eller hur? Ja, men titta, som ett exempel åderbråcksoperationer tillhandahåller vi ju inte i den mängden om det inte är medicinsk indikation att få det. Du får ju inte en åderbråcksoperation inom för att du tycker det är fult. Liksom, så. Det kan du inte åka till Danmark och få.
och det, få betalt? Nej, det kan du inte göra. Men om vi inte styr upp det här så kan det kan ju komma så att det blir fler och fler saker. Vi ser ju att det är fler saker som är på väg in. Så att en harmonisering behövs ju. Det är ju därför den här utvärderingen är så viktig. Mm. Maria? Jag tror grundproblemet är att det utfördes ju en del andra behandlingar i Uppsala tidigare. Mm. Det görs ju inte längre. Nej. Som enda landsting så gjorde de en del av de här behandlingarna. Som var lite så det här är ju liksom en svans som finns kvar och gör det möjligt för skånska patienter som vi då företräder att kunna åka till Danmark och få andra typer av behandlingar. Mm. Så det finns en logisk förklaring också till att det ser ut som det gör. Mm. Men den är ju inte vi nöjda med i alla fall. Men sen ska man göra respekt för de patienter som söker också. För de upplever ju naturligtvis att de har ett problem som inte blir tillgodosett. Mm. Det är ju helt klart så att det finns ett behov som den kliniken fyller. Men sen är det ju, diskrepansen ligger ju att vi har olika sätt att se på vad som är vård och vad som är rimligt att erbjuda såklart. Jag tänker så här, om ni får nu har ni ju en politiker alldeles bredvid er. Så innan vi slutar kan du vara riktigt önska, riktigt spetsig. Vad skulle du vilja hända på rikspolitisk nivå för att kunna åtgärda det här? Birgitta? Nej, men jag tycker egentligen att det här är en fråga som staten ska tillhandahålla. Alltså, det här är en EU-vård och jag tycker det här ska vara en statlig angelägenhet. Tack. Maria? Förutom det jag sköt in om utvärderingen tidigare då, så tycker jag att man från lagstiftarens sida faktiskt ska ställa sig frågan om det här är den rättsliga utveckling som stämmer överens med lagens intentioner som man såg. Alltså när det gäller ekonomi, medicinskt och prioriteringsmässigt. Och om hälso- och sjukvård ska vara efter behov och jämlik, så kan man ju fråga sig hur jämlik det blir också i en förlängning. När jag som patient, kanske för de här behandlingarna tror jag det är 33 000. Mm. Och ligga ute med en sån stor summa. Mm. Det är för då patienten inte betalar först själv. Ja, först själv. Så går det till Försäkringskassan och sen fakturerar de oss. Mm. Och det är ju faktiskt inte alla som har möjlighet till den att göra på det sättet. Så att det finns många olika delar här som jag tycker att man faktiskt ska titta på. Mm. Så Anna-Lena, vad säger du när du hör det här? Inte minst jämlikhetsaspekten som vi inte har lyft tidigare. Ja, absolut. Och det måste vi ju titta på hela tiden. Och det är därför man, tror jag man ska göra den uppföljningen nästa år. Och se, vad fungerar det här enligt de intentioner som lagstiftaren hade? Mm. Då måste man ju tänka. Men däremot att staten ska överta alla landstingens problem. Nej. Men det var det inte riktigt det Birgitta sa, tror jag. Nej, det har jag inte sagt. Jo, men det är ju problem för landstingen. Alltså, det är ju, nej, men det är vård som tillhandahålls utanför. Ja, fast det är inte bara så att landstingen ska tillhandahålla vård, utan landstingen har ansvar för sjukvårdsbehovet hos sina invånare. Och de kan ges av privata vårdgivare, de kan ges av ett annat landsting och de kan uppenbarligen ges i ett annat land också. Mm. Så det är inte bara produktion man ska åstadkomma som landsting, utan... Och jag kanske inte riktigt ser det som ett problem, utan jag kanske mer ser det som en ökad del av en statlig styrning som jag kan se som när det gäller. Som du inte har någonting emot, men det tror jag Maria har mer emot. Ja, men precis. Så. Och det är väl kanske en liten politisk skiljelinje som vi har här då. Att jag kan se en liten ökad statlig styrning av svensk hälso- och sjukvård. Mm. Anna-Lena, utifrån vad som har framkommit här idag, vad känner du att du kan ta med dig? Vad kan du göra? För att jag tror att du är överens med de regionala politikerna att detta är en situation som inte kan fortgå. Mm. Nej, självklart, jag blir väldigt intresserad och ska få höra mig för hur de här samtalen går på SKL. Det tycker jag ni också ska göra. Mm. Det är en medlemsorganisation. Mm. Men jag ska också höra var frågan ligger på departementet och hur den här tidsaspekten, när det ska komma igång och hur det ska gå till. Mm. Och känner du att du kan ge vidare input till de som ska ju arbeta med den här utvärderingen, som inte är en utredning utan en utvärdering? I all ödmjukhet kanske, ja. Mm. Men jag är säker på att det finns mycket kunskap på departementet och på SKL om det här. Kan du återkoppla till våra regionala politiker kring vad som händer och sker kring Absolut. Utvärderingen? Tänker mest timeline och vem som sköter möjlighet för regionala politiker att komma med input direkt till vederbörande, som om det är en eller flera personer som ska sköta utvärderingen. Det kan du Absolut. Ja, men lova på plats. Informellt naturligtvis, självklart. Kontakt. Men vi är ju östgötar bägge två här. Utmärkt. Vi behöver få lite bättre flöde uppåt från vår region. Det är många saker, men det här är bra löfte. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Och vi följer detta med spänning, såklart.
Tusen tack. Tack. Tack.